ord och tankar och delaktighet i varandra och åt varandra. Ja, jag gillar ordet. Ja, men vad roligt. Ja, varför har ni valt det? Faktiskt så har vi valt det för att vi tyckte det var ett oförstört ord. Ja, som ett ord som, för det var ju kul att du sa att det är ditt favoritord, för det är ju, det är ett favoritord för många har jag märkt. Det är inte använt så mycket och det blir mer och mer populärt. Sen var det en rolig historia faktiskt. Jag gör detta mycket för min dotter, hon är 12 år nu. Vi startade med detta för ett antal år sedan, hon gick i dagis. Och då tvekade jag, är det möjligt att göra bara glada saker? Då kom min dotter hem faktiskt med en teckning. Hon kunde inte skriva då. Hon kom hem med en teckning som föreställde en drake. Så sa hon så här, pappa, du ska få en present. Så fick jag den. Och i den draken, eller som det var så här ritat med streck. I den draken så står det tillit utan att hon kan faktiskt skriva tillit. Nej. Och då bestämde jag mig, jag ska aldrig tveka men jag ska ha tillit. Det är fantastiskt och den finns kvar den bilden. Det är klart alltså. Ja. Det är bara sådana här raka bokstäver. Jo, du vet, man ritar med streck. Olika färger, så det var jättebra. Kul. Allt har sin historia. Yes. Så, och så är det bara glada nyheter. Yes. Ja. Vi, kommer ni ut över hela landet? Ja, det gör vi. Vi kommer i huvudsak, om man säger, i Stockholm, Göteborg och Malmö. Ja. Men så finns det olika städer också, där jag sprids väldigt dynamiskt. Uh-huh. Detta görs ideellt, görs av eldsjälar. Okay. Och vi har faktiskt gjort det utan en enda krona liksom i stöd. Så det är olika engagerade människor. Och nu är det väldigt många som jag tycker det är kul att visa dig. Alltså vi har en väldigt känd faktiskt professor. Lill Lindfors, Karolina Vuggla. Yes. Uh-huh. Sen har vi med professor Christian Blomstrand. Uh-huh. Som forskar på hjärnan och som han skriver positiva nyheter läker hjärnan. Och jag, när jag lyssnar på det här inne på ett, liksom ett samhällsekonomiskt perspektiv. Detta är jättespännande för det är en ny trend som vi har varit med och skapat här med positiva nyheter. Men just om man tänker på att människan ska ta egna initiativ, ha liksom egen kraften och liksom ta tag i olika saker. Då är det jätteviktigt med positiva nyheter. Liksom börja dagen och försöka äta hälsosamt och yoga och ut och jogga. Och sen läser man mycket, väldigt mycket negativa nyheter. Så det skulle jag gärna vilja fråga dig, vad du liksom tror om det, för du är faktiskt väldigt kunnig på det. Liksom, tror du att det ligger något i det vi säger? Och han professorn till exempel vet att, ja. Jag tror att det har enormt stor betydelse. Om du har ett positivt tänkande med dig i vardagen, för vilken glädje du har i det du gör och för vad du får uträtta. Och också hur länge du lever, faktiskt. Alltså det är verkligen folkhälsobetingat att ha ett positivt tänkande och få hjälp med att forma en positiv tillvaro. Och ibland så känns det ju som att när man har tittat på nyhetsinslag som dels är väldigt korta och snuttifierade, som bara präglar det negativa, så känns det som att man måste uppbåda så mycket kraft för att gå vidare ifrån en sån nyhetssändning. Ja. Och ibland är jag lite rädd för vad den här snuttifieringen gör med vår förmåga till empati. Därför att allting delar så fort förbi så att ingenting riktigt hinner ta tag. Det blir bara en massa negativism staplade på varandra. Så om man uttrycker så pass mycket resultat, även om det är negativt, så att man hinner utveckla någon form av känsla som kan leda till handling, då är det någonting värt. Yes. Men om det bara delar förbi sådär snabbt, så man inte fångar någonting, det hinner inte beröra trots att det är väldigt många negativa nyheter eller positiva. Då tror jag att vår förmåga till empati, till medmänsklighet, till medkännande minskar i tidens längd. Jag har faktiskt funderat på det där. Klarar vi att bibehålla det som är det genuint mänskliga i relation till det här snabba nyhetsflödet? Som dödar så mycket av vår initiativkraft, vårt engagemang, vår glöd. Det blir bara too much. Vi får veta allt som händer i världen hela tiden och nästan allt som förmedlas i mig. Vad klokt du är. Vi vill nog anställa dig. Ja, jag var så här positiv konsult. Jag tänker ibland på min mamma. Hon är väldigt positiv. Hon är 86 år. Och hon har brutit två höftled. Hon är inte lika rörlig längre. Men när jag pratar med henne i telefon så pratar hon aldrig om
att hon mår dåligt eller att hon ja, tycker att livet har krympt, för det har du ja. Hon kan inte göra allting som hon har gjort innan. Utan hon pratar om att men nu har fåglarna kommit och nu har de unga där och så har jag sett en blomman där. Att hon hittar hela tiden det positiva i tillvaron. Och värderar upp det till att bli det som hon vill tala med mig. Det handlar, och jag tror att hon har påverkat mig väldigt mycket till att tänka positivt. Att se möjligheter och inte problemen. Problemen finns och de måste man lösa, men man får inte låta dem ta överhand. Då tappar man glädje och då blir ingenting någonting värt längre. Fantastiskt. Man hör att du säger detta genuint. Ja, jag måste också, funderat mycket kring det här. Nu får jag chansen att titta in i dina fantastiskt vackra ögon. Så jag måste få passa på att berömma dina vackra ögon. Ja, oh, det var värst. Det tror jag inte någon har sagt innan. Tackar, jag har aldrig sagt det. Tack snälla. Åh, har du hittat kaffe? Mm. Det är fantastiskt. Det är inte filmkameran i det eller? Nej. Jo. Det är det, vi har en webbportal och den här tidningen då. Okej. Vi jobbar faktiskt med många olika kända ansikten som sätter sig, eller ställer sig bakom detta, som är flera professorer i olika kända ansikten. Annika Dopping som du säkert känner till, som också gör många olika hälsoprojekt i olika sammanhang. Hon har ju skrivit om sitt drömprojekt och starta en positiv webb-tv-kanal. Som vi också gör. Så detta är ju fantastiskt att höra dig prata om det här. Och då är det kul att få sån här avskalade, liksom direkta reportage. Det är därför vi passar på att filma. Så det är fantastiskt.